Hej tid, så det atter her vi en nødgjørshending, Gjerstamal. Og vi til Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, hun teker opp og hun redigerer. Og så det Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal til det som det kjendingen eiter. Og til gang ut på at hva det som ligger okken overast av hjertan, det som fyller okker hjertan i løtene. Så jeg får spørre på hva han på hjertet det. Ja, så nu har vi haft Jonas framme, ja. Ja. Och Jonas, han en sermaste profet. Och för så vitt lojtjest anken profeter, alltså åtta nu tog jag att det ett par profeter som var herran och tryckver, som nu tar som att skriva om i Bibeln. Men så det tar som avlytner och tar som fastker, ja. Som kallar sig profeter herran, så. Ja. Och i fått något tog, ja. Och här finner vi den självan Zacharias. Han nog den mest senaste som skriver om första kapitlar. Och jag kommer ihåg som han i förra kvalitet alltid där vi är och så läser kyrkvalitet, så läser jag morgon. Kapitlarna i Jökn och så sa jag till er att det var nog sermörsta profeter. Han var upptagen vid det som Herren lät han suttja, nu lät han väl suttja. Läser det till de 23 kapitlet och då finner nästan i varje kapitel när han ser som Herren lät han suttja, för jag var ju så nog för att för att hämta. Det är profeta till alla, alltså. Ja. Beinlös, alltså Herren någon till han och som han sa, bervojare, ja. Och så ser han här i 3 kapitlet, nu lät han så att Josva, hövudspräst. Han stod framför i angel Herrans och Satan stod under högre li hansara att bära fram kläv och mot i honom. Alltså mot det man vill mot Josva. Ja. Och han letar han sådja hetta. Och det man här var vi någon särskilt för eja. Och det är nog det största som kan hända en människa liv någon här. Det som man nu ser, ja. Då är det ständer om Satan att han är kläd i bröden. Ja. Och om Jobb går sen kläd i ett grant som Jobb i fjärran och att han spaltar könlög. Då är han värre chakrat här och hjärtan någon som han gav uttryck för människan. Och Herren han lät han släppa röjnarna. Och han gick som gott glatt och hjälpte ut ur elden och alltså han det var bara att gå efter ta han kom ut ur elden. Här var han var också ja att hans man var missnöjd och det var vi Herren att han lät han förjökna allt det. På en måte, ja. Och på en måte inte. Och så ständer här men Herren säger vi Satan. Och vi söker här trotsa personer. Vi söker Josva hövudspräst. Vi söker Satan. Och vi söker Zacharias. Alltså trotsa personer stannar här. Och kvar har vi så en uppgave att göra. Och så söker vi Herren. Han säger först vid Satan. Herren räfse till Satan. Herren räfse till. Han som har utvalt Jerusalem här som inte brant och riktigt ur elden om. Och det är Josva menar vi. Ja. Så Josva var sitt och klävon här. Han stod framför anklen om. Och så är det angelen som täckt låra. Och han säger vi tar det framför i honom stod. Alltså så är det personen här. Lät han ur henne och sitt och klävon om. Och vid han själv säger han jag har tidigt missfrott ett postor från här och du ska att vara läten och i hat höjar kläder. Så det är inte småvis vad händer i så lötna inför det. Arson Herrans, här angelen är babelen och här Zacharias är mottagaren till bådskapen och här Josva är fullständiga rönsavor. Vi har lärt nu och lärt nu. Ja. Så det hade jag också om alltså.
att hända väldiga nöjen som kommer fram i Gamla testament. Akkurat, ja. Ja. Ta och han kommer här fram och det är bara en som kan döma han. Satan kan inte döma han, till han är inte makthälta. Han kan bara akkara. Det är bara, han kan bara akkaras. Alltså, ja. Ja. Men det är inte alltid akkaren för sin vilja. Nej. Jag har ofta också som agantar som är akkarar. Tar det ta väck någon annan. Ja. Att ta röjna. Ja. För att så rättvisande de som tar till för att ta det känna mig. Och hin röjna för att det är så rättvisa så är någon känna vi som är försvärare. Ja. Och så är det annars som vinner och hin täper som vill pläsa i. Ja, ja. Ja. Det är akkurat det. Ja. Ja, det är glad värst, men hur Josva är detta? Ja, kvar Josva, det kan du säga. Jag har inte också om kvar Josva. Nej, det har jag försökt helt inte akkurat som personer, men navnet Josva, ja. Det är faktiskt identiskt med Jesus. Ja. Jesua och Josua. Ja. Ja. Det är i halten nästan att det är vi kvar brukt om Jesus. Ja. Navnet Josva, alltså. Ja, så att du läser den kapitlen så sagt du också klart det att Jesus är näkvedla Kristus sin upprustning. Ja. Är näkvendimentene. Ja, ja. Det är alltid. Ja. Men själva vi vet läsa ofta och till de människor det som är främst. Ja. Det är akkurat det. Jag tycker att det är Josva här. Ja. I myndet på Jesus. Ja. Ja. Ja, för han är ju lärt sig åkare skitten kläder. Ja, nettopp. Det blir det så väldigt gott. Ja. Han säger att nu lät han med sådär Josva hövspräst. Ja, hövspräst, ja. Så. Vi tar hövspräst. Ja, så det är inte han Josva som vill annars känna från Moses. Som inte kan ha, vi tar inte hövspräst som inte kan ha samtjänst och vi varklagen åkare. Nej, nettopp. Men en som är runt och ötlorna samma som vi tar utan sin. Ja. Så det passar väl. Ja. Ja. Jag vet inte om jag har hört omkring längst sedan en denna tala om det här. Ja. Och brukte sig myndena av Josva hövspräst på Jesus. Ja. Ja. Och är det sjåvande så är det Jesus i åkara sted. Sjåvande, ja. Så nu är du kommit så nära till centrum som det betyder. Ja. Kristus, Jesus i åkara sted. Ja. Tantor och dejer och upprisen och så ständer han här och Satan, han vet vad han ville ta. Han var doktor så för han ut i Ajemörsen av det första av djävulen. Och här blev han så testad av ordentligt av honom. Efter sådana gods. Så han spalade god denna löten. Satan. Ja. För varje affär han blev runt och så säger han, du måste ju först ha en god törn. Han försvärar han titel som han bär och som är han öjnas rätta titeln som han kunde häva. Ja. Det är tillräckligt det. Han säger om han här att han är som branter rikter ur elden honom. Ja, är hästen inte branter rikter ur elden honom. Är hästen inte branter rikter ur elden. Ja. Och kvar får Jesus fyra ockorna. Alltså du tänker hövsprästen till uppgåvorna. Så var han ju inte offre. Nej, nettopp, ja. Han var inte offre utan han var han som skulle ta sig av offren. Ja. Men hästen hövsprästen, han ser mer ut som offre. Ja. Att han eisen ut som offre. Ja. Och det är akkurat hövspräst. Okkar hövspräst. Han blev ju själv offre för ockorna. Ja. Och han det här testingen här som du nämnde här fram. Ja. Satan frestade han i öjmörsen. Ja. Alltså han måtte vara fullkomliga lydalesare. Ja. Han måtte inte vara allar minsta svik och genom som fall till fyra frestingen. Ja, han fast det. Nej. Och i mån till åkara första föräldrar. Ja. Han fast det. Nej. Och så säkert han vid att entertäcka det som
Han var ju själv året, han inte tog året till Satan. Och det var nog, för jag stannade där honom. Ja. Han var lika röjner som året. Kjalt var röjnt. Akkurat, han var året som du säger. Han var året själv, va? Ja. Ja. Det var dåligt, ja. Det var gott. Och så läser jag det sin trött för att först tar han hattvekläin, ja. Det är en urhinnon skittenkläven, och vi han självan säger han. Jag har tidigt missbrott och ett bostor frat här. Du ska vara han läten och hattvekläin. Ja. Och framvis säger han, sätter röjna hyckva och hött hansara. Och tar sätt att ta röjna hyckvorna och hött hansara. Och låt han i annor kläje med han angel herrans stod så. Och ta vittna i angel herrans fyra Josfa och säger. Så säger herren gå till skärarna. Gånger du löjer mojnar och hällde på mojne. Så ska du östen släppa större huset mojnon och vara vaktare i folkgården mojnon. Och jag ska löjva till her att gänga med till häsar och här stanta. Hör nu Josfa, hövsprästaren. To og vinertøyner sitter her framför te. Tid det 4 bårar att det ska låta tjänarna må en kvist komma. Då steineren och jag har lagt framför Josva över det som steiner värsta tjej ejo. Rist i han inskrifterna och i han skulle häva, säger Herren, gå till skärarna och efter ögonen deg tärke bostor missbrottet i som land. Så framvägs, ja. Ja, men han säger akkurat här att to och vinertryne sitter framför det. Tid är det 4 boarar. Ja. Att det ska låta tjänare må en kvist komma. Ja, 4 boarar, ja. Ja. Att det var ett gott inlägg att få. Och i början, ja. Men vi tar en egen dömer och i Nya Testamentet om att samma till dömes och i Rambraun och 4. Ta du läser berg om Abraham och om David. Och till hoalig läsnavor. För jag är nog kvann som höjrer. Till som härstande skriva. Så det är så sprällivande kunde vi gott säga. Och verelöjt, ja. Och till och i Rambraun och 4 år. Det var han, ja. Och så och här är det att det som kommer fram till vad säger skriften. Vad säger skriften till det som är skriften till det som är ständigt skriva. Ja. Och han säger om David var 6. Jag såldes prysaröjsne David är människa salt som god tidraknar rättvise 8 vers. Sält hej som missbrottningen fyrtjiven och synden fjältar så han. Säler han med vår i Herren inte tillraknar synd. Och häntan säla är hon nu fyra hennes omskarna eller fyra hennes omskarna. Vi ser ju att tryckven var rakna Abraham till rättvise. Och så spelar han hvordan var hon ta rakna honom. För han var omskaren eller medan han var omskaren. Ikke da han var omskåren, men medan han var omskåren. Og han fikk omskjæringar tekene som innsiktle troaratvisnar. Og han heier, medan han var omskåren, for at han skulle være feir allra torra, som tryggva, og ikke omskåren, så rattvise kan være ta imot til rokna. Og jeg husker meg etter om høytningarna, som var hjärtan var omskarner alltså. Av natur och så att linja. Det är otroligt för att det här talar bort om det som är en verulöjtje. Som också säger Aron att han viskar. Han har varit lön och råkna som han kan öra, men han inte viskar. Men tror att han som ger hin av godliga rättvisan. Ja, ger hin av godliga rättvisan. Hon har varit tryggfansar råknade rättvis. Ja.
Alltså som ger hin av godliga rättvisa. Det är ett öjla störst uttryck. Jag har ett öjla störst. Ja. Ja. Att tryckva och ein Ja. och han som ger hin av godliga rättvisa. Jag ringde till mig och Joar för att en och spurte han ringde till mig och jag är nog inte väldigt uppmärksam på att han är ringt. Så ringte han till Anrik och han kom så vid telefonen och säger till mig och spurte med bort fram om vissa sändningar. Eller sändningarna. Om vi verkligen tror att vi snackar ju om. Och det kom väldigt knappt. Ja. Och jag kom bara när jag tänker om att jag är bra vårt och det tar sig om att det är 6 touchar att gå till inte orättvisor. Så det var så här. Så han skulle glömt verkstickare och kärlökan till det var vårt namn i hans rätt. Här var tant och tärna hinnon höjlova. Och så ser vi igen, men det gånger inte bara som det naturliga livet någon att här var tant och tärna och så gör vi det bara vän. Alltså, det gånger lika väl. Om vi driver på det lite, vi skulle bara göra det. Ja. Nej, det stämmer det. Det är underfotla. Hade bestämt att det ser med över den alltså ta kläckva jag det ögonen av tog som var sagt ur Guds orjas. Det är inte som bestämmer i vad Guds år säger. Men ta så hetta verset kom. Han säger såna här åren om att det och så säger han i kapitel 6 var det ja. Och ett kapitel. Nej, Hebreerbrevet var det för Rombrev ja. Ja, jag var Rombrev. Det för skojvor då. Hebreerbrevet då. Och han säger 6. Ja. Och nettopp i Hebreerbrevet och här kommer det till fram så väl jag gott då. Han säger till att god till självrättvis så vers 12. Så han skulle glömt verkstickare och kärleken och i det här var vårt namn i hans vid att det var tant och tännen höll. Men grunden är hetta det som är troarverk. Ja. Och det är så öligt månader troarverkon och av verkon som vi dröjnar gera fyra att hocknas. Akkurat, ja. Det här månader ligger va? Ja. Så ser vi igen att det är inte nog bara att göra det av att just det nu är fyra försvar jag just det allt jag kan minnas har vi inte med kunnat göra detta versi här och hvis inte Herren han som färmer att göra det ja, så är det ju till fan och han lustar ju öjliga detta ta jag läsa detta videon men inte åkar att öjn och kvartickare lojka till ändan ska visa samma ogenskap i den fotlovisse vånen. För här är han spurte sig in. För det är ett halta. Alltså, jag ser, jag visste inte vad för vånen är skilt. Och vånen ger också inte till skammar, säger. Så kärlek går så uttalt vi görs något, vi håller andan som giver något ner. Och till också insiktle, håller andan alltså. Så tryckt är det. Ja. Vi är den här mannen där som snackar med mig, ja. Och så heter vers 12. Så tid inte vara trek, men efterfyllt tajmon som vi trygg och tål arva lyften. Här kommer det att synas trygg och tål. Ja. Ja. Ja, myntliga och samtala. Om att det är som är slags högt att och men jag hade ju varit vad det var om. Det är en usust. Allt det där mycket där en allt. Vad det var den och det var inte mycket där. Det var sånt det där allt. Ja ja, där ja. Sånt det var det. Det blir en sent sån. Ja, ett månad morgon hade han ringt. Ja. Ja. Okej, ja. Ja. Ta det han ringte, ja. Spel. Han sände ju väl om Jonas, va? Ja. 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 Det han spurte om. Ja. Hur så tryckt han nu är och ja. pratar med den alert och så shit vid. Det är inte ens du kände. Ja. Det är inte ens du kände. För öjmata, men det är inte så lös. Nej. Men då man väl att jag vinner som inte känner. Ja, det är det. Äckliga väl. Jag hade det så tjävande och jag vinner som man inte känner.
Så det onkel spyr. Hur ska man vara vinner utan att kännas då? Ja, men Kristus var vinn vid Atlanheimen. Ja. Men så han kände Atlanheimen, han kände ju Atlan, känner det, men är alltid så dåligt att det är att särskilt för jag vill säklas. Ja. Den säger pura ärligt alltså. Men damer inte att känna folk om att det som fortäljer om dig. Då är det bara spittlet att gåva. Då som pappa allt vad det säger att allt är näka gott i alla människor. Så allt de hittar närvarande. Ja. Det är ett land. Ja. Och jag har alltid haft så med han med i en regla när vi hjälpt mig att leva löjve alltså. Från Herren. Ja. Men Kristus var ju fullkommen och han kände ju att låta in. Men han kunde vara miskunnsamma och nöjrygor. Det han tog bara straffen av sig. Och på öjmat är det samma principet och vi inte kallar det till. Att det var samma ätför som han. Det stände ju bönlös. Ja. Samma? Ja. Quis tackar på kan själv. Bara till långt ut och Ja. Ut och i Hebreerbrevet 6 kapitlar ut då. Ja. Så säger han att det här om att ha en vänt av Jesus uppasman och folk kommer att tro den där som för glädjena och i fyrhålla tåle lei av krosse och lei inte vannärna. Ja. Och sitter nu vid högre så Johannes Guds. Jag husker om han som tålen har borget syndare sagt om som lägger mot så tid var det inte trött och motlös i salen tycker. Ja, alltså nu kommer du in av chatten då. Se något test du skulle säga. Ja, nej, jag husker bara att det är akkurat det här alltså att han blir också hitche efter Jesus här. Ja. Alltså här var det en vänt och han bär att han är uppasmär och folk kommer tror den där. Ja. Och som går han levde. Ja. Alltså ta till det sista var och svarar nej, ja. Ja. Men som för glädjena och i fyra håndola tålen lei across igen. Det ständer oss nära loj att han är bara fram nejare och ja. Det är 5:e kapitlet. Det är 5:e kapitlet, ja. Det borde lysa det. Fyra att få att jag människa ligger in i sammanhang. Ja. Är så nöjd? Ja. Så han var en god människa. Ja. Gott sonare. Ja. Han säger här. Ja. Och här kommer han faktiskt in av prästen där. Så läser över Kristus helt inte tidsar att han hejer alltså att vara hövspräster. Ja. Nej, han var honom given av honom som säger vi att du är sån min. Jag har fått till det. Ja. Som man ju alltså säger och örnsteg du är präster i alla övre hatte Melkisedeks. Han hever att dövon halsons vi hör rope och tar hon både fram böner och nejarop till hansara som var mentra frälsa från dejanon. Og han var bønharder ut ur engesynne, såleis lærte han tog at han var sånner, lyttende av tog som han lei. Så det ikke akkurat det samme prinsippet som han iverfører akkon og i nødja løyven, at vi får høyre for det som vi der, og vi får høyre for det som vi bærer fram, men til vekkene han vi bærer det fram. Ja. Så vi kunne alltid rævlige, vi gav vår samverskap. Rannseier, en som tror det er Jesus, minst til det at du som lortar her i det etter kvalt, eller når det er, at en som tror det er Jesus, lukka så vel som blev vi av bokken og kalven, rannseier fra synden som avhøver gjør der. Så det sender i Hebreerbrevet kapittel 9 over 25, etter 15 og 25. Så rønser Jesus Kristus ble samviske okkara. Ja. Fra deg om versk. Og legg mest til at uttrykk her, hva det frelser fra deg versk, til å ta vid røyna av toknast. God, ja. Men han frelser og vi ble sånn fra deg om versk til at han er noen livande god. Ja. Sånn Ja. Och också nu om till självan. Alltså är det Daniel ett Anja eller två. Också med det här kvar då är det trosta Jesus. Ganska inte var det out då att du har runt till. Men det är några tutning som så tog att ta Jesus döje ta kommer män fram som var då lärsvänner i land. Ja. Att göra det mest underfulla för han dejan.
av krossen, og det går lika med nyer. Nettopp, ja. Bajer tvær, Nicodemus og særlig sin her, Josef og Arimathea. Han kom først. Det han lov vi å få lika med. Småvis han var kjærbor. Og så kom Øystein Nicodemus. Han som er først for vi tjana av nått. Ja. Forsvære han og ran noen her. Og Johannes Kjei, ja. Så det ikke kom vi og tar som tar det sendt ut å teka Jesus, han. Jeg alltid det så utrolig godt akkurat det som kom fram. På en måte var det dem ikke at jeg skulle tentre ordentlig oi tjokk noe i det. Det gjør det. Det tentrar oi. At det er som er så tydninga mye for alle mennesker at det er et evig lov, sier Jesus, han sier han også, at jeg kjenner en øyneste sanna god, og han som han sendte Jesus Kristus. Det er det evige lov. Ja. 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 Det är akkurat det. Ja, det är väldigt sant. Ja, jag har läst det här i Hebreerbrevet 9. Ja. Men Kristus kom som hövudpräster för den kommande gåvan, och han får jagna i större och fullkomna kjalte. Det var så till tabernaklet, ja. Som inte görst vid handen, det som inte av hesson skapningen. Ja. Och han får inte vid blåa bocken och kalvon, men vi synon egna blåa. Ja. Eina fer för allar in i helgedomen, alltså eina fer för allar in i helgedomen, og vann evige endeløsning. Ja. Du er så satt som blå bukka og tarva og øskane kvøye, via vera slett og henne åregne halgar til utvarstes regnlega. Kvoss og menga meir skal ta ikkje blå Kristusar, han ser som vi evigon anta bær seg fram seg sjølva lydalesan fyrir god, rensa samvisk og tikkara fra deion verskon til at tjena hin og livande goda. Og så det man kan spyrja, hva det deiversk? Ja. Og deiversk alt deiversk her som vi røyna at gjøre et eller annet fyrir at vi kunne takna skot eller fyrir at vi kunne rense okra samviske eller okra sjåvart. Det det som Bibelen her kallar for deiversk. Men livande versk at tryggva av han som får i jøgnen domen for okkon. Og blev offerlampe fyrir okkon. Og det var fullkomne offerlamp. Ja. Som eina fer fyrir atlara. Eina fer. Hva for vers var det her ved Hesberg som du les? Dette her var i Hebreerbrevet 9 og enda vi 14. Ja, det var ikke for men 14. 14, ja. Det her var om å rense samviskene. Ja, og 13. Ja, og 13. Du så satt som blå bok. Ja, for jeg har det på plass hvis du vil lese det. Ja, nettopp, jo. Men nu venter jeg etter til det her om Abraham i Hebreerbrevet 6. Hebreerbrevet? Nei, i Hebreerbrevet 6. Stender om Abraham. Ja. Det er god gav Abraham og lyfte. Nu var vi den i alt, og jeg var så spurning sånn, altså. For det halta, det han enda vil jeg si her, men innsjokkar at øynene for tikkere lykka til enda skal vise sin samme øyne skal finne fotel vis vennen, så tid ikke være trek. Altså, en fotla vissan i vennen gjør til evig streker, men etterfyllt ikke tar imot som er trygg, og tåle arva lyftene. Så tenker han Abraham fram som døm, ja. At ta i god gav Abraham lyfte, svør han om seg sjølvan, at han ångan større, at han har ångan større jeg svar om, og sier, sannelig, jeg skal ryklige signa det, og større lete det nørast. Ta i han såløys tålen, hei boja, fikk han til som lova vær. Så kommer han via seg konstateringsene om det menneskers varje. At menneskers varje jo om han og i større og øyeren ta imot stedfesting og gjør enda at de strøye. Og så kommer han til det som gått annerledes. Og det sier at det noe godt enn tøyeligere vil det vise
arvingon lyftensets, gos av vikande rå hans vær, lei han til øya træt. Så vet vi tveimon av vikande søknon, som god av møvliga kunde likva oi, skulle hava sterska trost, vid som hava løyt okkom bjergjeng oi, at grupa vevnarna som frammanfyrir okkom lagt. Så kanskje å lese om hvor strikt hon han da vevna. Ja. Og her sier han, tredje sørste versen i sånne satte kapitlen, at i tarrevån, her var vi en så trygt og fast atjer sjalarinnar, som fer inn forhenge. Her Jesus som fire renner i okkara for inn, han som gjørdes høvesprester i allar æver og hatte Melkisedek. Ja. Jeg kjenner det som et kall, vet jeg. Jeg alltid at det som jeg ringte. Jeg sier til at her hever til alt. At det går sjálvor som svar, og han viser hvordan tryggvevnen Hon som har trygt og fast atjer svalaren som för innom forrønt. Og til grunn til han sjálvor som okkara vevn, okkara atjer. Det så pura trygt. Her Jesus som fyrrenner i okkara for inn, han som gjør det sovespress i alla rævre hotta Melkisedek. Og i munnen hjärsta, altså, jeg har jo omkant som sjálvan som avvid i hva som her, hei nekra troplagare, så jeg var 16 år, via Ivast. Men tar blod løst vi affæra at kjeipa med denne bøypel, så jeg var 16 år, og for selv å lese. Akkurat. Og det løste problemet som jeg heier. Jeg sa at det var så utrolig. Ja, det var et øyne missalig, da vise guldet, ikke vil jeg trykke tog som han sier vi med. Han som er så gøy med bæg og foreldrene, og alt det som kjent i Tofton, og tryggvande følelse, som også var så gøy med. Og jeg var også nå vidtjei en kone som 94 år, og 53 år ligger klassiska sjukhuset, som også var så gøy med, at det grannar til okken, og kvært ut det var døylig av vidtjeiene, og få prata vi henne, og 17 fyrir var en sonur inne i tjene, vi har en sonur som han åtte, så her var en sonur og en annen sonur inne, og vi tjene samtidig, så. Og her vi til antallet av løyven, halt ikke neka annet i verden sprøyelse som ringer som det antallet av løyven, kjenner mennesker. Det er til livet, enda i lønt, og mennesker lever i lønt sammen med herren, så sprøyer det seg som ringer rundt, og familien til menneskene. Og det er pure utkjent utenfor. Og så de som bæger til hjemme og ute, det er veldig ringer som færer rundt. Er du gøy? Ja. Akkurat som du leser om i Rambrevnen, og vi tar det så ofte, tryggvande gremjas om at det er så ønt, og han sier vi med øynene for som to bare gøy, bare et ønt, jeg sier vi ikke denne personen at du må ikke likva. Det er året som sier det her, sannløyken, og du må ikke likva. Det er ikke så. Du er akkurat lykka. Du vil trykva Jesus. Her er ikke måneder, først jeg holdt det, etla og i andan, i for god. Og så leser jeg til her, i Rambrevn 15, tar seg om god vevnarinnar, sier han i vers 13, 15-13 Rambrevn. God vevnarinnar, fytle tikkom vi allar glede, og öllom frie, og i trønne. Hvor skatt det nå? Allar glede, og öllom frie i trønne, så til kunne være røyk og i vevnene vi krafthallig antans. Kan det være mer? Det kan ikke være mer. Det er fullt, sa han. Og så sier han, sjálvor Paulus, han er han som har skrivet etter, det finnes ikke det fra herren å skrive. Jeg har jo også sjálvor til å fått og viss om tikkum brøver, møyner, eller systrar. Jeg tid av tikkum sjálvon og fått av gøsko, fyllt ved alle kunnskapen, for fire
att amena på en för annan för fyra. Pura sannfarder om att det är så lätt. Ja. Och jag sa i sin Facebook nu och han reagerade på att det han I halt han säger det inte för mig. Och att öja visserna som Paulus åtte om sina syskon I Herren och sedan. Det är inte småvis rujtje då med öja hetta från skriften som Gud vill att skriva om allt Guds barn som I hemmen. Ja. Som I hemmen. Ja. Det inte kan vara frälster åt han filter vid det gåa att det löjver så att här heljant. Han kommer steg 4 det gamla liv. Ja. Ja. Det är akkurat det. Han är landarmalig I ödlån. Alltså. Vi är så avfärdliga imes, så imes ska ta oss in Grams Restorfa. Ja. Men vi kan bara färra till alla möjliga personer. Oj, kanske I sammanhang. Ja. Vi är så rävliga imeska. Och vi är för man fokuserar på att ta människans syna, naturliga syna, så finner vi sprännfullt av fejlen, både I oss själva och I örona. Och vi kan vara så osamt om imeska lärarspurningar och allt möjligt, men kvärt det som knyter oss samman. Ja. Och han Det han sa till den ena personen. Det är en person. Han sitter väl gott här i Efesos 4. Ja. Jag har gått tag och läsa det här Efesos 4. Han säger, amen till tog I fängen I herran att liva kattlen värdiga, så det var kattla vi ödlen eimjukleika og spekføre vi lenkmå, så til det kærleika ombæra først anna. Ja. Og så sier han, og leggja til kun eina vi a vera verande og I einleika andans, og I bande friaren, ja. Så det anden, heila I anden, det løyve som Jesus har givet okkom, som knyter oss sammen. Ja, men det der så løyde stikkman her, Ja. finn du bare flokkene. Ja. Bæge de som ganske vanskelig å ha vi å gjøre, og de som så suttja det her, som du leser akkurat nu, altså, hvordan man skal være ved hver annen, lest etter, at så stått. Ja. Han sier, amen til tog fengen I herran a liva kattlen og verdia, så de var kattla vi. Vi ötlun eimjugleika og spekføre vi lengmåe så tid og I kærleika ombæra hverst anna. Ja. Og leggja til kun eina vi a vera verande og I einleika andans og I bande friarens. Og så ramsar han noe ting opp her. Men han enda kapitlen her eisne vi a sia, han sier, gjer ikke heile andag og sorg, kono som til de innsikla vi til endeløysingar dagen, og så atler baskleidje, alt ilsene, atler vreie, atler gengur, atler hoan, vi lengt fra tikkun, somleis atler ønskaper, for så I stegen, jo, vi ut hans det gå, kvart vi anna, miskun som, så tid fire djeva kvart øron, eins og god hever fyrigivet tikkun og I Kristus. Ja, altså, jeg tror det en fantastisk egenløykere her arva fra Kristus som blevet nokra lov. Ja. Jeg kunne være til møte okra egna gamla mennesker. At det fullstendig å være iverkjøven her annen, og lete til bare fære okra vegna, og så fære vi som rydgjødøvene til at okra syskjen, som om man tar ikke vær. Sånn? Så tar vi det til ham at gjøre, så det ikke. Nei, det akkurat det. Så Herren vær til ham at gjøre, så var han ikke etter. Jeg tog. Nei. Altså, han ikke vet det bøt, og gjøre bøt, og nå måste alltid stille noe det jeg vet om det rikker ikke der, og så. Altså, det er slett ikke I ventene. Nei. Peter sier det, det året kom til meg det ene for. Ja. For jeg passer fra 4-8, og han sier, og her var frem om alt, Ja. brennande kærleika kvørsel anna, kvui, tog kærleiken fjaller fjöld synda. Ja. Ja. Det utroligt at det godt og presist året. Alt utroligt. Tog kærleiken fjaller fjöld synda. Ja. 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 Det är kvar namn alltså. Tog med och är vi till och så framvis så. Ja, alltså vi tar och vi vet inte leva här. Ja. Alltså ta switcha vid att vi switcha herra men vi switcha är sannolikt själva.
Ja, ordentligt. Ordentlig, ja. Ja. Og hva en annan eisen, ja. Ja, ja, vi så ikke grunden. Ja, Altså. det er svikt ui her, ja. Ja. Så, og hvor du letta. Det er spennende. Det er alltid spennende. Det er spennende, ja. Det er det. Altså, angen av åkken dover, men herren dover alt ui åkken. Ja, det er det som han sier. Han kan ivetega det høyla. Ja. Han spyr han der spurningen her og setter Korint. Ja. 2 i alt det, ja. Ja. Og hvor doer til dette. Og så sier han i 3 kapitlet at donaskap okkar er fra god, ja. Ja. Og til her og i Landamal ligger, til her i hemmelighet ligger det. Og tog er det eisen spyr, Jakob spyr skjønne brev, at kvian er det ofri tikkere mittel kjemmer, ja. Ja. Hva kommer han? Ja, han kommer ikke herfra. Nei, han kommer ikke herfra. Klars da. Han kommer fra det motsatte. Ja, han kommer fra det motsatte. Så bare til at vi tårer å være ærlig i fjokken sjølvånda, først og fremst. Ja. Og sier... Og så er det en vann til akkurat som han kommer fram vet du, i början av ørenkapitlet. Og i 17. Korintbrevet. Då han sier her, vers 8, han 17. Korintbrevet 2:8. Då ta sett jeg oi med. Altså det er brukt vel. Jeg setter oi med at jeg skulle at det skulle ikke at å komme til tekkere vi sorg. Sett oi med. Om jeg nå valgte tikkens sorg, hvor er det at han og gjør meg gleden, åttan han, som jeg valgte sorg. Just då skriver jeg, for at jeg ikke da jeg kom, skulle jeg ha sorg av tøymon, jeg alltid har haft glede av. Da jeg har det ærlig at tikkene øtlån, at det som gleder meg, gleder oss i øtl. Og så kommer det til, det var vi større nei, og vi mykler i enges og hjertene, skriver jeg til tikkere. Vi nekvån taron, ikke for jeg gjør det sorg, men for at de skulle kjenne kærløkene i havet til tikkere særlig. Hever nekka var sorg, så det er ikke mer enn var sorg, men for en part tikkene øtlån, for at jeg ikke skal være og herre. Så kommer han til å nye stå her, til å nå mye straffen han finner av noen flest, så de tvarstre med at de helter skulle fyrtje hon, trøste han, for at han skal ikke gjerne kalle grunter, og større sorg. Tog amen til å lade kærløkken rå med til hon. Altså, jeg har funnet jo i løyvene som er nækka som vi aldri råkner vi å finne og i brøven. Før tar jeg var yngre og unger, og så satt det som møsmynd ut for å lese det her. Men det er rujtjedømme av brøven. Kosta omtala Godspad lojka, de som har det gått vid Herren, og de som er under en øylig truste og frøsting og nei, og de hadde alltid spilt til loven, og det var omgående godt etter. Hvordan han vittjer hett opp hentet maten, at han er større nei enn de som han kommer nei av. Akkurat. Skjønner du? Ja. Det er grunnen til å være liv og i loven som Godspadene. Det är det här som han säger här, som vi nämnde den också om den enfalda troskapen av Kristus. Det är 17 Korintbrevet 11. Jag tror då att det kommer vi en man, för jag löjer fram Kristus röjna match, men är rätt för att hoxarna tycker att skulle spittlas och väntas från någon enfalda troskapen av Kristus. Så vittjer han kurset här kan väntas från att vi jöken tar som säger sig vara näka så där inte är då. Men tar så han förklarat det så för han ännu hetta och så när han är lie. Jag var komma till Godspad ta i togen. Det smavis han är lie. Jag sjön och Alante och att möjligt vantaner. Och om det han ger mot om lov. Ger vi upp mot. Men så säger han. Men efter att Ötleson säger han här och i ändan av 11 kapitlet och i 17 Korintbrevet. Här vi det som kvann det ger mer avfri omsorganen för ötlån samkom. Så tänker vi till ötl är ötl. Inte något annat. Och så tänker han här ser bort i mitten kvar är vajkor och han över vajkor. Kvar är vi varit avstöd ta bränner du med här. Ska det rosa mer så ska det rosa mer av här som vajklakan som i havet från gode fyra ötlmån och syskon i Herren. Ja. Och så tecknar han till att det var som du hör ett kapitel här.
Ta han tycker akkurat som god sig själv han svarar inte bönlös men han konstaterar att det är satt han. Ja. Ta han säger till han. Ja. Point att han har hittat på vers. Ja. Ja. Han säger att han allt det ströj han annars har haft det sträv och i mänkan och något av hungrig och tosta mänkan fast och kallt och nätchen. Ja. Så för det som hette här som tog nämnde kommer fram om han säger att sett öllon häson. Har vi ett här som kvant där Germar ofri omsorgarna för öll samkom. För veikor utan att över veikor för över valt avstånd utan att ha bränner i mer. Ja. Skall det rosa mer så skall det rosa mer veiklägga munnen. God og fægir Herre okkara Jesu Krist som siknaver i atlar æver veit at likvich. Ja, akkurat det. Ja. Veit likvich. Veit at likvich. Jeg har nækka bære på her fyres, og det var ikke stå evig vits at de akkurat sagt det. Det er en annan person som sier det av meg. Og jeg fikk at det her, ni river meg at det her. Det var veikløkene at det her. Det brände ju i mig och så i kvar knappt jag nu så kände personen och han var full sving vid arbete och jag hörde så att han kom avställas när han kom och pratade med mig. Fantastiskt att göra det mig gott. Alltså jag kan inte förklara för att jag nämnde inte om näka inte. Det hade någon så ena standande låt så. Så jag vet det. Ja, världshållare som det var sagt. Så trångt i hese personer till det. Och inte mer. Det är mellan han och herran. Akkurat. Ja, det är inte mellan mig och han. Här är inte att vara utan han var nejen för att det inte ska vara. En ärka som är valtande i löven som människor, känner du? Ja. Att det är så otroligt att jag säger. Det är akkurat det. Det är akkurat det. Ja, vi hade fram med allt i Estno Korsan här om att inte blanda sig på vi skifte andra. Ja, akkurat. Ja. Det. Alltså, bara fylla tog. Ta bjärga nekvon. Ja. Inte blanda sig på vi skifte andra. Ett som säger också om Estno i det. Ja. Det är oj ödlösning här kvar och vid faktiskt skulle vara så eller fitta. Ja. och lärlig och ta jag vet ju av vara. Ja. Men ta blev ofta eisne ta och som här i Korint samkomna det snöjer sig in. Ja. Det snöjer sig personer in som inte han kallar det för falska bröver ändå. Han säger det bara så. Ja. Och ta blev och jag tog in det generellt alltså att inte något speciellt också va. Men ta som tog ju gånger och har inte så här man eisne haft det så här fittheterna i fyra är så falska. Ja. Det som inte är ren i sina motiverna. Och på tammatan så är ofta samkomman kom helt av spåren om. Ja, pass. Tui at det finns ju att bli en hävd, det blir nästan lika hela som det assistenter och i Bibeln. Ja. Och så läser jag att det finns ju imiska grupperingar, så för man halta vi häson, eller halta vi häson. Och tar eiste avvärre motor att till antigera av pasta, antigera av flockadrott och pasta känsliga. Så för kan hjälpa oss. För kan hjälpa oss. Det är bara en och det är talsmären hela anden som kan hjälpa oss och han får bara hjälpa oss om vi är övergiven honom. Men här kommer så att det när Paulus tar som sitt egna liv, va? Ja. Lukas väl som han tar som liv till och som samma vin och men visse Herren inte öje dig som höjer sig vid honom. Ja. Alltså som har till ändamål i livet är det höjligaste i fyra hans herre. Akkurat. Det är det samma som har varit höjligaste för honom. Nämligen. Och ber på hans imska malene, lika mycket om du är vittnen till det, eller att du bara höjre det som släter, fär varligast det, men fär till den rätta personen, fär till han som det snackar om. Det tackar gott inte vid ut. Mhm. Är så? Jo.
Och tog han som är akade bröderna, nu börjar vi honom som akade, Josva. Han är inte bara akar. Han älskar att få ro och lojka på löjven som människa. Ja. Han färre och sagt, och så fär man av störstliga steg, och så begynner han att göra mer och mer på sjutid. Så det flyr och flyr över det rin löjt. Ja. Och allt till en väldig lättning för det han bästa vid öje löjven till löjven som vi hade. Ja. Och som på en måte inte kan skälas av tog, alltså löjven kan inte få skä av tog, jag vet inte alltid som det är. Nej. Men det är sån där utåt hvis det är chans, va? Det som kan in fyrs in i mer eller och i anjo. Och det är bara här och så får vi nej till vinna att och göra som det är vara vi på en annan. Det händer inte vi tog. Nej. Men i grunden öjet har vara samma princip vi gäng efter till annor. Tog vi dra ett åt, va? Det är akkurat det. Bäge till det gåva och ösnen tar det inte gå gott. Så. Og jeg hadde selv at nettopp hatt det så godt, og i løyven og at søtja hver annan, og i Kristus. Ja. Det er god tekker av okken, så ser han Kristus. Så vi vet at oi honom, og hetta sjølvande, som sagt sier, og jeg hetta lata skilje men året løyer oi, og kjensler vet, og alt og mer, så øyna sier nøy. Så skal det ikke være. Jo, det kan. Det stender så i årene, og tog trygg vi og synge prøys der være god, at nøyen freste med. Hva mest det er nøyen freste med? Akkurat. Den samme nøyen som vener med opp til å avnokta godløse, veretlige kjenter, og livet godlige, samlige og rettvis i høyne som nå er. Ja. Och det är så lätt. Det är så. Ja. Och han här är det som han häver lät efter sig här. Ja, han lät det. Ja. Det nog. Ja. Och två dimensioner. Ja, vi är ju ett. Och jag har inte så älskligare människa än Jesus. Tackar sig av honom som svajkan. Jag minns först för det kom till mig. Det var det en tofta med å säga till Axel Skale säger till att för första brevpratet kan minnas ett till påskalampe först för. Det var Jotas vi. Och tar så Jotas kommer ut här och han är han som lojer som skulle täcka Jesus. Han har finnit några silverpenningar. Läs om jag silverpenningar här nu. Vidare av dem. Det var lunch. Att det gav för Jesus, ja. Jag svojtja Jesus. 30 silverpenningar. 30, ja. Och så kommer han ut och för att kyssa han. Vinner, säger han. Hvor är du kommen i? Jota, säger han. Svojker to människor sådana vid en kosse. Jag minns då en tale till Kai. Det ständer att Jota svag för att han är gjort så för han hånds. Kai säger att hvor får han inte till Jesus, den fyra. Han har ju sagt honom hur han var vid han. Men det är bara något som en människa kan finna på att säga en tala. Hvor får han inte till Jesus? Han visste vad Jesus var. Ja. Ja. Det är akkurat, ja. Och när var det svitsen? Var det svitsen som löjt av Jesus? Inte en. Inte var svitsen. Inte en, nej. Kvar kommer søgnen lagt heim som Jesus? Ikke en. Og Jesus kjenner vår strøy av alten. Han skal løye til himmels det. Kunne vi finne en vin som Jesus? Ikke en. Sånn vi som bøten. Ja. Bare glede. Ja. Han har sånn vi bæg i sundagsskole og har møtt. Ja, visst det var. Jeg har alltid vært så stolt da, synes jeg, sundagsskole har møtt. Det er sånn det er eldre vi, ja. Ja. Nei, halda vi akkurat til hansara. Ja.
Og halda seg til hans her og det, det halda seg til han bæger vi årene, men så sannelig eisne vi andan, vi talsmann som han har givet okk. Det blir bara mer og mer klart for meg. Det en annen hemmelighet, altså. Og nekva sier seg, her var det ikke en gang året til at så man sier det for bøye, og det ikke før vi har lesa. Men han snøyde seg til at men det man finner ikke bådskap med han og setter ut alle han. Det finner ikke hans anda. Ja, så. Ja. Og han alltid nærværende tjåk. Ja. Ja, skal du be en bønn sammen, Jakob Paul? Ja. God feir, takk for det, hesa løt. Takk for at vi kom til å få høre til det der, at takk opp. Takk for Anjo. Takk for at tåler med hon søgner og det avhaltene hon hever i hesson herre at finne fotlo visse vevne så han ikke for trek, men kan vi trykk og tål i arva lift. Og herre, til døyra barst. Og det gjelder her i ødt, inne på ødt. Som en og annan hatt, det var finnes så trångt, og som en og annan hatt, tjena til ganske som vi utan har haltat av vera att tjäna till det är goda människor. Det är för svära annor som är vojkar in till. Och så framväges och tacka sig av dem. Jag har en tutversk. Det är helt inte uppåt för en till själv kommer här och tar åken hem till tojen och tar för att ösna halta fram att han har men hur ser akkurat det vita vi inte men det är og en et annan hatt. I to første valgte i hessen heime. Og i 1000 år er en friarøyke som vera skal. Så som vi då har läsat ut år. Men allt detta är kvilligt här. Men vi som hører der til, vi skulle først være rikt bort til skutsen og møte der luftene. Og så skulle vi alltid være sammen vid herren. Og til sier og gjøre tøyne og trøste ta hver annan vid hessen åren. Det gjør vi og Jesu navn, amen. Amen. Så var hessen parten av hjertemål kommet enda. Og vi tror vi færre å takke for åkken for hesfer. Og vi tror Anja Hansen som tek seg av det tekniske. Paul Færre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og lad meg legge til at parten av hjertemål å finne av YouTube-kanalen til Iktus Sjånvarsp. Og hese parten være eisende at høyre i Kristelig Kringvarsp. Så en annen affær. Tusen takk for hesfer.